God dag, mitt namn är Mikael Redman. Och jag heter Marcus Redman. Vi två bröder skapade för lite mer än ett år sedan en Facebook-sida till Upperutslogen. Ja, Upperutslogen som är en av Sveriges vackraste danslogar och som ligger i vårt fina landskap Värmland. Ungefär 4 mil ifrån Karlstad. Där finner ni denna loge som är en av Sveriges absolut vackraste och finaste danslogar. En varm, fin sommarkväll så är det helt underbart att åka dit på en danskväll. Oslagbart. Ja, med den vackra, fina naturen, arrangörerna, personalen och allt. Och vi ska börja med att önska er alla ett riktigt gott nytt år. Och vi ska nu för er presentera dansprogrammet för 2017. Likt fotbolls-VM så kommer vi göra en lottning. Och i burken här, eller skålen, så har vi rullar. Och på rullarna så står det ett orkesternamn. Det står också datum när respektive orkester kommer att spela upp till dans vid logen. Så jag kommer nu således att dra den första. Och då ska jag väl avslöja att vi för enkelhetens skull har markerat den första. För det är nämligen säsongspremiären. Och den kommer gå av stapeln lördagen den 27 maj 2017. Och det är en orkester ifrån Skåne. Men sångaren som också har givit namn åt orkestern, han är kapellmästare och allt vad det innebär. Han bor i Östergötland och han heter Claes Löfgren. Så 27 maj välkomnar vi Claes Löfgrens som kommer att spela upp vid säsongspremiären vid Upprutslogen. Och den 10 juni, ja, nu välkomnar vi en orkester från Norrland, från Örnsköldsvik. Det blir en Tor Görans med den sjungande Agneta Olsson i sångmikrofonen. Ja, och då får ni nog garanterat höra Till min kära. Den har ju Peter Grundström skrivit. Den 19 augusti, då är det en orkester från Norrköping som heter Jontes. Välkomna då, grabbar. Och den 3 juni, ja, du välkomnar ju för killar ifrån Stockholm, Uppsala trakten. Och de heter inga mindre än Per Håkans. 22 juli, ja, det är åter dags för ett par skåningar att spela upp. Mats Kärlid heter sångaren i orkestern. Bob Stevens kommer den 22 juli. Varmt välkomna till Upprutslogen då, pojker. Och den 17 juni, jag kommer för Värmlands pojker på besök. Från hjärtat av Frykstaden Torsby, där hittar vi Fernandos med Anders Norden som faktiskt är inne på sitt 30:e år som dansband. Ja, 2016 alltså, förra året firade man 30 år. Den 12 augusti så kommer det en orkester för första gången till Upprutslogen. Björn Björklund heter sångaren och Holidays heter orkestern ifrån Dalsland, lite Värmland. Välkomna! Och på min uppställa på ett dansband som drog väldigt mycket folk förra året. Jag hoppas att de gör om ett även 2017. De kommer den 5 augusti och de heter Donnes. Ja, och sen är det för mig och min bror extra roligt att få säga ett speciellt välkommen till en orkester. För det är också premiär för dem att spela upp till dans vid Upprutslogen. De kommer den 15 juli. Ja, ni alla har väl säkerligen tittat på filmen Black Jack. För det är nämligen de som kommer. Med deras nya sångare får man säga, Kjelle Danielsson, som under många års tid var en mycket stor, stark profil i Jannes. Så det här kommer att bli fantastiskt. Så extra varmt välkomna till Värmland och Upprutslogen 15 juli. Och den 8 juli, ja, då har vi ett par killar ifrån Falkenberg som är kända för att vara väldigt välklädda i alla fall. Och ja, de heter Mats Blads 8 juli. Stil, repertoar, profil.
har kännetecknat den här orkestern i över 40 års tid. Det borgar och är garanti för en bra danskväll. Och då återstår ju den sista lappen. Och det är ju naturligtvis säsongsavslutningen, säsongsfinalen. Den kommer gå av stapeln lördagen den 26 augusti. Och det är en orkester som vid flertal tillfällen har spelat upp till dans vid Upperutslogen. Och varje gång så har de dragit väldigt, väldigt mycket folk. Och de är ett av vårt lands populäraste mogendansband. 1994 vann man Svenska dansbandsmästerskapen, för att säga något, om Mats Bergmans orkester ifrån Nyköping. Så varmt välkomna. 26 augusti kommer de här fyra härliga grabbarna att spela upp till dans vid Logen. Ja, det här var alltså hela dansprogrammet sommaren 2017 vid Upperutslogen. Skulle man känna att man vill dansa mer? Ja, då är det Pierrot-dans på söndagarna. Och det dansprogrammet och mycket, mycket annat, det hittar ni naturligtvis på Upperutslogens Facebook-sida. Så gå in på Facebook, sök fram Upperutslogen och så klickar ni den här gilla-markeringen. Så kan ni ta del av allt som min bror och jag gör och lägger in på sidan där. Och ja, vi brukar skicka lite roliga frågor till orkestrarna som ska komma dit och lite vad som händer vid Nyhets hembygdsförening, vad de har för aktiviteter och det. Så att, ja, gilla Upperutslogen. Det gör min bror och jag. Ja. Avslutningsvis så skulle jag och Marcus vilja få önska er alla ett riktigt gott nytt dansår 2017. Men sen skulle också arrangör Annette med personal och alla övriga som på ett eller annat sätt hjälper till vid Logen. All från parkeringsvakter, ordningsvakter till övriga funktionärer och Nyhets hembygdsförening få tillönska er alla ett gott nytt år. Så ha det nu så jättebra, så ses vi den 27 maj när Claes kommer med sin blåa turnébuss och parkerar och packar upp sina instrument och då är säsongen igång. Ja. Visst längtar vi dit. Absolut. Och vi hoppas att vi får se er alla där. Och ta gärna med lite mer folk, släkt och vänner och övriga. Så ses vi sommaren 2017 vid den vackra fina Upperutslogen i Värmland. Tack för visat intresse. Och så får du säga något avslutningsvis. Ja, och en liten detalj till. Vill ni ta med husvagnen eller husbilen så går det alldeles utmärkt. Mot en liten avgift så kan ni ställa upp den utanför Logen. Och så, ja. Hej då! Hej då!